stort grattis först och främst. När du summerar VM, hur stort är det här stafettguldet? Nej, för oss som lag så hänger stafetten är väldigt högt. Vi har haft som mål om att vinna stafetten i Oslo. Det är den största stafetten vi kommer att gå i våra liv, så klart. Och stå här nu efterpå och ha klart det med det presset vi har haft, det är stort. Och hur känns det då? Nej, det är fantastiskt. Det är kanske det största vi kan vinna här i Oslo, och vinna stafetten. Det hänger otroligt högt, och folk husker ju dramatiken från 280 när Brå brakk staven, så igen så var det norsk på toppen, och klart det, och stå här nu efterpå, det är fantastiskt. Ditt läge när du gick ut på sista sträckan bak i Hellner där måste vara ett drömläge. Hur segerviss var du då? Ja, så man är aldrig säker, men vet ju att Marcus är i god form. Matti Heikkinen gick ut med Luke, och han var ju fruktigt stark på 50 km, så jag hade egentligen trodde att de skulle köra ännu tuffare i gruppen där med Heikkinen och Piller, men de öppnade kontrollerat och vi fick kontakt, och då kommer jag i ett läge som ni ser i Sverige som jag trivs bra i. Ja, den spurten, berätta om den. Ja, när jag provade att klinte på över backetoppen där och var först in på stadion, det var egentligen tänkte jag skulle hålla igen lite, men jag klarte inte. När jag kom in här och fick trycket från publikum, då lösnade allt och jag bara mot ut med de krafterna jag hade igen. Det gjorde du, och du tystade publiken, och dessutom stannade du alldeles före mållinjen, något våra svenska tittare reagerar starkt på. Vad är din respons på det? Ja, nej, men huske Björn Dahlie slog ju 360 och piruetta föran målstreken han, ikke sant? Så man lär av sina idol, vet du. Ja, men varför gör du det? Nej, det är bara show. Det var, jag følte väl att jag hade bra kontroll där när det var igen 200 meter, och ja, men publikum önskar show, och vi måste ha det, stafetten ska vara spännande, ska vara dramatik, och då är det lov att ha lite artigt på slutet. Men du, kan du förstå om dina konkurrenter och våra tittare reagerar på ditt beteende? Ja, det kan jag förstå. Helt klart. Och vad tycker du om det? Nej, det må man bara... För mig så är det helt grejt. Alltså, vi har vunnit VM-stafetten, och när vi står här med guld på den så är vi förnöjda oavsett.